Hej allihopa, nu är Dogge tillbaka med en ny video. Idag så är jag med mig Moster. Alltså vilket väder vi har ute nu. Ja. Regn. Vad tycker Moster om det här skitvädret? Ja, när man inte tror det kan bli värre så blir det. Nej. Ja. Det är inget roligt svenskt sommar är det inte. Aj. Men nu så ska du skjutsa mig hem nu. Du har jacka, du har typ väst och jacka på dig idag. Mm. Det är inget kul väder direkt. Så när vi köpt en energidryck här, ja, Nocco. Det kan man behöva. Ja. Nu har vi varit på Hongkong. Ja. Det är riktigt mätt. Ja. Och vi är i Växjö och det är riktigt dåligt väder. Eller vad tycker Mosse? Jo, det är det ju. Inget roligt väder direkt. Här kör Mosse bilen. Mm. Ja. Så är det. Och jag har köpt en godis. Ja, plopp. Just det, jag har ju köpt en favoritklubbor. Ja. Vänta med det trots allt. Ja, tre stycken köpte du. Du får inte köpa för många, var det väl för något? Nej, för att jag blir som galen. Jag kan inte sluta äta dem. Det var när vi var i Maxi en gång så åt du. Ja. Du kunde inte låta bli. Affär, det var så gott. Ja, så gott tycker jag det är. Det är som min pappa tycker om mat, han äter direkt. Ja. Ja, så är det. Man har sina favoriter. Ja, jag... Smuggelskurka som är min favorit. Mm. Väldigt mycket. Det är de inne på Hongkong, ja. Ja. Ja, inte roligt väder, alltså. Man hör att det regnar. Det gör man verkligen. Det är dåligt väder. Det ser, man måste säga att det är regndroppar på rutan. Mm, man är rätt glad att man sitter inne i bilen här. Då ska vi visa så här. Ja, yeah, så är det. Folk undrar säkert varför jag gjorde så med telefonen. Ja. Det gör inget. Ja. Uff, elände. Ja. Det tar aldrig slut. Jag som har köpt en luftmadrass. Ja. Jag har ju på sjön, det kan man ju undra. Och det kan man inte göra nu. Nej, och du som... Just nu när vi är uppe så har du jobb när vi är uppe. Oj då, uff ja. Mm-hmm. Det är så skoj. Nej. Och jag har snart haft halva sommarlovet och det... Och riktigt skitväder halva sommaråret redan. Mm. Ja, not good. Men du har ju ändå rätt så mycket kvar. Ja, halvvägs ungefär. Ska de vänta tills imorgon? Tydligen. Ja. Ja. Så ser bilen ut i. Det gör den. Och ratten som måste hålla i nu. Som ni ser, guys. Ja. Slut! Ja, och jag kör för... Vi åker hem till mig nu, det hållet. Ja, kan visa. Ja, så är det. Japp, vi är nära stan. Och ditt jobb. Min arbetsplats, ja. Ja, så är det. De försöker anlägga här någonstans. Ja. Precis. Ja, här kan man åka buss som vi kör nu. Ja, så är det. Ja, det är du, har vi. Ja. Och det är hus på den sidan. Ja. Ja. Det är inga som ut och går vid Växjö. Nej. Åh. Kan inte det här vädret ta slut? Det tar ju aldrig slut det här regnvädret. Nej. Och man får droppa på glasögonen också. Det har man. Ja, är dina glasögon blöta nu? Ja, så torkar du av dem. Så ja, mina lite... Mina är bara pyttelite blöta. Jag ska torka av dem när jag kommer. Alltså, det känns som det haglar ute. Det hade du gjort innan idag tydligen. Det är någon som, det är en liten pojke som cyklar över i det här vädret. Åh, herregud. Man ser till och med regndroppar där bakom. Ja. Det var lite musik så nu. Då vi pausar vi för att det inte ska låta mer. Jag tror det bara var några bastoner. Ja, nej. Ja, alltså vilket väder vi fick i den här vloggen. Mm. Alltså där nere ligger is. Nej, is, nej. Simhallen ligger där nere. Har du varit någon gång i simhallen? Ja, men det är länge sedan. Ja, länge sedan för mig också. Det är ett år sedan för mig. Vad för fort har du gjort? Man kan ju inte svara in i den ofta nu. På grund av vi vet vad. Precis. Det har varit sänkt. Ja, men då får jag tacka för ni som tittar på videon. Gilla. Kommentera. Och prenumerera. Se på. Ring klockan. Och dela videon. Så missar ni aldrig nästa video. Nästa video blir något annat. Att när jag ska berätta om vad som händer imorgon. Ja.
Att vi ska gå och kolla på nya huset. Jag, pappa och Alex får vi se. Ja, jag hoppas att världen blir bättre. Hej då! Hej då!